Hej och välkommen till Stora Holm, där vi idag ska få hänga med Emma och Pio och snacka A-traktorer. Den här skylten, den står inte bara för långsamt gående fordon, den står även för frihet och ansvar. Hej! Tjena! Vad mysigt du har! Ja. Gick det bra att köra hit eller? Ja då. Och du är taggad för dagen? Ja då. Det är mycket bra. Nu är vi här och vi ska iväg och testa krocksläden. Sväng med vet jag! Hej! Tja! Vi ska ditåt. Ja. Den här går bara 7 km i timmen. Inte så väldigt snabbt. Men jag hade inte velat sitta här utan bälte i alla fall. Hur kändes det då? Ja, det var värre än vad jag trodde. Ja, ni vill inte prova utan bälte då? Nej, tack. Nej. Ja, det är väldigt bra med bälte. Detta var ju bara gångfart. Nu ska vi se vad som händer i en riktig krock. Just det. Krocka inte. Inte ens i 30 km i timmen. Och ha bälte på er A-traktorerna. Det är livsfarligt utan. Ja, jag såg att ni hade bälte på er när ni kom. Har ni alltid det eller? Ja, jag har det alltid, men det är inte många som har det. Men hur funkar det då? Säger man till dem då eller? Jag brukar göra det, men efter det här så kommer nog många på sig bälte. Du kommer märka en rätt bra grej med just bälte nu, Pio. Låt det sitta i, sitt kvar och så låter vi bilen snurra ett varv. Ser vi om kepsen passar också. Hur känns det? Sådär. Kepsen sitter kvar i alla fall. Vi ska gå ut och testa och bromsa med era egna bilar också. Jag ska bara ta en kaffe så du kan sitta kvar en stund bara. När vi tar körkort för personbil så får vi lära oss att öva på en massa olika saker. Start i backe och backa runt hörn och fickparkera. Men när våra ungdomar ska ta AM-körkort så är inte deras utbildning lika gedigen. Och det handlar inte bara om hastigheten, utan om att lära känna sitt fordon, att planera sin körning och kanske se till att hålla rätt hastighet inför hinder, övergångsställen, förskolor och skolor. Där även 30 km i timmen kan vara på tok för hög hastighet. Så hjälp era ungdomar genom att lära känna sitt fordon. Nu ska vi göra en övning som passar väldigt bra att göra hemma eller på en stor tom parkeringsplats till exempel. Om det dyker upp ett hinder mitt framför dig på vägen, vad gör du då? Förnitar. Och om du ser ett trafikljus 50 meter bort, vad gör du då? Bromsa lugnt och planera en körning. Helt rätt. Vi ska göra en liten övning när du bromsar borta vid konerna. Men eftersom detta är tv så ska du få ett glas vatten i bilen. Och tänk dig att du har en bromsskala på 1-5. Då ska du bromsa på en 1-2. Mjukt och fint. Så i bästa fall så skvätter du inte ut något vatten i din fina bil. Hoppas det. Ja. Ska jag försöka i alla fall. Lycka till. Tack så mycket. Okej, istället för att bromsa så mjukt som möjligt ska du nu bromsa så hårt som möjligt. Alltså en 5 på bromsskalan. En tvärnit. Ja. Hej. Hej.
Så du, PO fick stopp på bilen ganska fort. Ja. Jag tänkte att du ska köra i samma hastighet som han gjorde och bromsa vid samma ställe, fast på halt underlag. Ja. Mm. Lycka till. Tack så mycket. Bra jobbat! Hur tycker ni att det gick? Ja, det gick bra, men det är väldigt stor skillnad på sträckan. Väldigt stor, men du har sommardäck också va? Ja. Ja. Så det blir som att köra på blank is. En sak som är viktig att tänka på också är reaktionstiden. Om ni tittar bort en sekund när ni kör 30 km i timmen så innebär det 9 extra meter innan ni får stopp på bilen. Oj. Ja, det gör rätt mycket. Ja. Vi ska testa att köra i 60 km i timmen. Men då får inte ni köra, utan då får jag köra. Ja. Kom. Tänk på det vi har pratat om här idag. Ha bälte. Det räddar verkligen liv, även under låga hastigheter. Tänk på omgivningen och planera din körning. Vi kör en gång då. Gud, vilken skillnad det var att bromsa i 60 och i 30 km i timmen. Man åkte ju väldigt mycket längre bromssträcka i 60. Ja, det är väldigt lång skillnad mellan min bil och riktiga bilen. Man känner även mycket skillnad i krafterna då. Ja, man... Det var ju tur att vi hade bälte på oss, för att man kände verkligen trycket när man åkte fram i 60. Men nu ska ju Alex få åka med i våra repor ute på de riktiga vägarna. Så får han se läskigt det när folk kör jättesnabbt förbi en om man bara ligger i 30. Så det ska ju bli roligt. I nästa film, då ska jag få åka A-traktor.